Nu ska Jill sjunga allsång och nu kommer det bli något exklusivt. En riktig Aftonbladets klickraket skulle jag säga. Mm. För det är nämligen så att Jill Jonsson och Tommy Nilsson har ett barn ihop. Det har vi. Eller ja, han är pappan och jag är adoptivmorsan då. Ja, så kanske det. Och det här är första gången som det här barnet får ha båda sina föräldrar på scenen. Ja, det är, jag är så ärad. Barnet vi pratar om är naturligtvis Tommys otroliga Öppna din dörr som du har skrivit en engelsk text till. Ja, tillsammans med Tobias. Varsågod. Open your heart. Tack. Alla ni som kan den, sjung med. I saw you in my thoughts and dreams. Long before we met, I believed that the greatest love was there for me. And when I found it, it was mine to keep. I would never let it go. I would hold it so hard, but I did not know the time would cast a spell on us. I remember how we used to talk. We said we'd never be apart. What happened to that love we had? How could something so good feel so bad? I forever talk to you, but soon my words would turn into something you don't want to hear. Mina damer och herrar, Tommy Nilsson! Så börjar livet här till slut. Vi gråter det som var förut. Så somnar vi så tätt ihop att dagen vaknar allt för fort. För den himmel som jag nått och för allt det som jag nu förstått, ska hjärtat slå ett slag för var förlorad dag. Sjung ni som kan. Öppna din dörr och säg att du vill ha mig här. Säg att du Tommy Nilsson, så fint. Tusen tack.